Vi börjar med att göra en besiktning för att bestämma omfånget av arbetet som ska utföras. Våra operatörer filmar för att se rörens skick. Kunden får en DVD tillsammans med en skriftlig rapport. Avloppsledningar blir förnyade inne från bostaden och ut till det kommunala rörnätet. Vi rörförnyar stammen från källare till tak. Grenrören förnyas in till varje lägenhet tillsammans med sanitära enheter, så kallade grodor. I övergången mellan stam- och grenrören in till bostadsenheterna blir grenpunkten förstärkt med en grenförstärkning, vilket vi kallar en hatt. Rören blir nu rensade och förberedda för rörförnying. Metod för rörförnying väljs, antingen ett flexibelt epoxifoder eller ett glasfiberförstärkt polyesterbelägg. Ofta kombinerar vi dessa metoder. Fodret förs in med tryckluft via en specialkonstruerad utrustning. Ledningen härdas inom loppet av få timmar. Öppning fräses upp in till grenrören och grenförstärkningen monteras. De nya rören fungerar nu ytterligare en generation. Sanitära enheter, alltså rören in till kök och våtutrymmen, blir noga rengjorda och torkade innan det läggs ett tvåkomponent polyesterbelägg i tre lager. Köksanslutningar och golvbrunnar förnyas också som en del av rörförnyingen. Vi levererar ett nytt rör och trygghet för avloppssystemet. Vår metod, som är utvecklad av O-Liners system, är testad och godkänd av Sintef Byggforsk och våra operatörer är certifierade för just sådana arbeten. Det betyder stora kostnadsbesparingar, minimala damm- och bullerstörningar, minimal lukt och bostaden kan nyttjas som normalt.